Käraste V, jag behöver dig nu. Ja, ni har säkert redan hört det. Jag är övertygad om att skvallret har hunnit komma till Paris. Det är sällsynt att någon erkänner det. Men i hemlighet älskar vi alla tanken på att bli omtalad efter vår död. Det är i själva verket något vi behöver vara övertygade om.